Det blev ingen framtid där, inte Kajsa. Det var inga aubergine-emojis. Nej, det nej! Jag är så rädd. Vad är det minsta vi har? Den här. That's what she said. Så har hon aldrig sagt. Du är så naturligt vacker så du behöver det så smacker. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag inget mindre än Linda Marie. Alltså gud vad roligt att få vara med. Alltså så kul. Och för er som inte vet det så är jag och Linda Marie väldigt bra vänner. Så tajta. Like this. Det var synd att du bor lite på ett annat ställe. Ja, det är ju lite annars svårt. Hade du aldrig sluppit mig. Ja. Och jag kan säga det att jag tror att Linda Marie är den första influencern som jag någonsin hade någon typ av kontakt med. Tror jag, du vet så här. Ja, men vet hon skrev, du vet när jag hade kanske, jag vet inte. Hur länge började du följa mig? Jag hade kanske 4000. Jag tänkte säga det att jag tror att jag är en av dina OG-följare. Jag har ju följt dig sedan 2017. Det är så sjukt länge sedan. Och då hette inte du... Nej. Men det blir jättebra. Hur som helst så, idag ska vi givetvis sminka oss. Vi ska prata, jag har några juicy frågor. Och jag ser fram emot att ni ska få lära känna Linda Marie lite mer. Så låt oss spackla och kackla. Okej, jag är så taggad Linda Marie. Du har ju fått kika lite på bordet framför oss. Alltså jag kikade med skräckblandad förtjusning. Och skräcken sitter inte, alltså det ser jättetrevligt ut. Men jag använder ju absolut inte så här mycket produkter. Nej, idag ska det fläskas på. Jag har ju så få steg. Ja. Men nu kommer jag ha otroligt många steg. Alla steg på bordet ska följas. Hur hon använder det, det avgör hon själv. Och det är jag som väljer att börja och sen så kör du som jag. Oj. Nu väljer du. Då ska vi se. Jag ser ju här borta är ju saker som inte... Du tänker hudvården direkt. Jag tänker det. Då kör vi lite essens. Den här är jättehärlig. Jag tror att du kan... Ah, du har ju en ny förpackning så du får... Och vilken härlig. Pumpa. Det är alltså en... Pumpa på liksom. Pumpa på, ja. Det är ju en essens som är väldigt så här kladdig och härlig. Superhärlig både för kvällen och... Älskar ju glowet dock. Ja, man får ett alltså, riktigt fint... Sikta på. Ja. Man vill vara fruktig där det går. Hur känns det Linda Marie att vara tillbaka i ett långformat? Det är, jag sa det innan vi började. Vad sa du att du, när var sista gången du la upp video på alltså, YouTube? Jag 2019? Nej, men, ja, jag tror typ 2019, möjligen, alltså strax där vid pandemiutbrottet typ. Shit! Ja, så alltså, det tiden är går länge så fort. Sedan. Och alltså, ja, nej, det känns lite konstigt faktiskt att vara på YouTube igen. Jag brukar inte hänga så mycket. Man blir sällan inbjuden på andras kanaler. Ja, men nu är det så att Linda Marie hade en given plats på min kanal. Vad känns essensen alltså, för jag? Jag älskar att sitta så här också. Att känna att jag är lite så klibbi. Jag hoppar direkt in på krämen eller? Det blev var det kräm. Det du tänkte? Ja, det blev kräm. Det här kan jag säga är en av mina absoluta favoritkrämer. Jag har aldrig den testat är, kolla, den är så jäkla gossig. Åh, oh, gud vad trevlig. Nej, så att, det är ganska länge sedan. Jag slutade typ när corona började och körde mer bara Instagram. Och det var också typ i samband när Reels och sånt kom med på Instagram. Att man kunde göra mer video. Att du kunde flytta ditt format till ett kort format. Jag kunde flytta mitt format och slippa göra... För det, jag tyckte, det var mycket saker jag tyckte var lite jobbigt med YouTube. Dels klimatet som var då, som jag tycker är bättre nu. Det känns som att då, den tiden, var det mycket de här... alla videor skulle vara om andra människor typ, för att det skulle gå bra. Att man skulle typ reagera på andras tv-program eller reagera på andras kanal eller så här, svar till den och så kommer man svar tillbaka. Och jag bara, jag gillar inte, jag vill ju bara lägga gulliga videos med typ med liksom så Emil eller typ det som gjorde mysiga saker och sånt. Och då fick man alltid dra på någon sån vårt stora beslut. Och så skulle vi typ köpa kuddfodral. Eller typ såhär, Emil kommer lämna mig. Och så var det såhär, han ska vara borta över helgen. Alltså så. Nej, men, och det tyckte jag var jättejobbigt. Men jag visste ju också när jag inte gjorde de rubrikerna så, så blev ju visningarna mycket sämre. Och då är det ju svårt att jobba med det om man inte, om ingen tittar på det. Ja, och det jag håller ju med, för det är ju så till en gräns idag, men det är inte alls lika farligt som jag tycker att det var då. Jag tycker det mer känns som att det är lite mer att man har ett specialintresse, alltså, eller specialintresse av antingen en person eller ett ämne, att man så följer det mer än att man så här ska logga in för att ta fram popcornen och se vad de har reagerat på varandra. Det finns något liksom ljus här. Ja. Så det tycker jag är fint. Men på Instagram och så kan man ju mer göra, gör man någonting som bara känns gulligt, känns berörande, känns fint, känns inspirerande, då får man ju likes och visningar ändå. Så det var det jag liksom saknade på YouTube då. Så jag flyttade över på mitt lilla håll. You have it now. Yeah, I have it now. Vad känner du nu då? Var ska vi gå vidare med våra liv? Ja, men nu är det spännande för att jag brukar aldrig köra primer, men jag ser ju att du har dykat fram. Primer luring är grip that base. Vet du vad, den här tror jag att du kommer tycka om. Du vet,
Det här är en sån här primer som blir väldigt klampig, du vet. Färgad. Har du gillat, du har testat Milk Makeup? Jag har testat Milk Makeup. Vad tycker du om den då? Jag tycker den är bra, men jag tycker liksom inte, jag, det beror kanske på vilket sätt man sminkar sig, men för mig behövs typ inte primer. Nej, det sitter bra ändå. Ja, för att jag tror det är väl också att jag använder ganska få produkter, så det liksom behövs inte så, utan de fastnar ändå, för det är så lite. Jag förstår. Men den här kändes trevlig. Ja, och den här är så här, du vet, lätt och härlig, och den blir sjukt klibbig, vilket är nice för att suga åt, som sagt. Om man tycker att man har problem, såklart, med. Var lite glow, man blir lite glow du har då. Du, vad ska vi gå här näst nu då? Så vad tycker du? Alltså jag brukar ju, det första jag brukar efter är ju concealer direkt, så det är väl det, ja, vi då får. Gör vi det. Jag har två stycken här. Ja, färger, ja. Jag gillar ju lite mörkare ofta. Ja, jag också. Så. Den här har jag aldrig testat. Är det sant? Det trodde jag var givet när man är liksom... Nej. Nej. Den är jättebra. Jag har aldrig testat den. Men vet, alltså, jag är ju ganska så... Man får ju prova mycket nytt om man vill i vårt jobb. Och det är jättelyxigt. Mm. Men jag börjar öppna en som jag sa, den här var jättebra. Ja, då vill du använda den. Ja, men då så har jag så svårt att byta liksom. För det känns så onödigt att öppna den, tycker jag, när jag så här, inte är säker på att jag vill använda den. Jag förstår det. Jag vill ju ha en liten typ borste. Nej, jag ska inte säga till dig. Du ska få ta vad du vill. Ja, men du vet, jag använder ju också alltid samma. Det här är liksom en eyeshadow, men den kändes ju mer lagom. Ja, men ta den då. Eyeshadow, alltså, det här är ju mest likt det jag brukar. Ja, då tar vi en sån. Har du använt en ögonskuggs pensel till concealer innan? Många gånger. Ja, många, ja. Gånger. Vad har du inte gjort? Vad har jag inte gjort? Dock så är jag en svampgirl to my core. Vad gör vi då? Vi täcker under ögonen. Vi täcker ögonen. Om vi har något speciellt och så, eller? Ja, jag gör exakt under ögonen, och sen har jag bara lite knotter här. Knottror? Nej, jag gör inte så himla... Det är inte så mycket. Det här kommer bli väldigt... Det blir inte så spexigt som jag brukar se på din kanal. Loda! Det kommer bli spexigt, för du har inget val när det är så många produkter som ska på huvudet. Men det är så kul att jag får vara med här, för du är verkligen... Alltså, jag har ju följt dig så himla länge. Och jag tycker du är typ det enda jag kollar på YouTube. Nej, det är ju så här ASMR. Och då sover jag mest nu. Ja, jag förstår. Jag tycker det känns bra att höra att du inte dig säger att du sover till mig. Nej, det kollar jag på vaken. Jag vill bara säga, du vet, Josefin, min bästis, hon somnar ju till mig varje kväll. Och det är ju hedrande på ett sätt, men det känns ju samtidigt bra att någon tittar och inte bara sover till mig. Då är det dags för foundation. Foundation! Det här är en av mina favoritfoundation. Har du testat den? Nej, aldrig. Det här är Isadoras nyaste, tror jag. Wake up the jag glow. Jag använder ju aldrig foundation heller. Alltså, Lord have mercy, vad använder du, kvinna? Jag använder typ sån här, typ en tint eller typ ett så mineral. Är du så naturligt vacker så du behöver inte smacka? Nej, det är nog mer att jag typ, jag gillar inte så full täckning typ. Men den här är inte så full täckning. Och då brukar den här jag vara på de som täckning. Heter typ tint. Mm. Och sånt. Så och man vet sagt, att det bara blir lite glow. Det var lite svårt att gissa på din färg eftersom jag inte visste. Har du en mörk? Det här är en ganska mycket mörkare. Jag lägger här. Här. Tack. Så kan du blanda ihop dem. Det här är så spännande, för att jag använder ju verkligen typ alltid samma smink och samma borstar. Och så ska man liksom gå in. De här använder jag ju alltid hiccupsborstar till allt, men inte till foundation. Jag älskar ju då, det är därför jag har valt det. Det här är mina favoritverktyg som jag har valt. Vi har Hiccups Classic Kit. Och Gloss Gods är ju det här, deras penslar. Och sen så har vi ju min favoritpuderpuff. Och min favoritsvamp. Det här är jag ju mest bekant med, borstarna. För det här har jag. Men mina ser dock inte ut så här. Alltså jag ska... Jaja, de är lite mer slutna. Jag har ingen text kvar. Men vilken tur att du har fått en helt ny uppsättning här idag. Alltså så bra. Ibland så bra. Vinner man på lotteriet. Ja. Jag tog 115. 115? Jag tyckte den kändes nätt. Jag går väldigt passivt och försiktigt in här nu. Inga vågor. Inga vågor. Jag med. Jag är så lugn och stilla. Ja. Jag har inte pratat om. Det var många som skulle beskriva dig som lugn och stilla. Då skulle jag tänka. Fredrik bara, ja. Ja, Fredrik skulle då. Det, ja. Mm. Eller du kanske är lugn och stilla då, för du är helt utslagen efter att du har gjort. Nej, det ante mig. Om jag är kaotisk. Jag har ju träffat dig på fritid också. Det var så. Det är ju då kaotisk till sekunden jag somnar. Älskar. Mm. Jag är ganska lugn och stilla hemma. Nej. I mitt hem. Jag tror Emil ska tycka okay, att jag har två lägen liksom. Okej, jag har då inte träffat någon lugn och stillsam, Linda Marie. Nej, men mitt sociala jag. I och för sig så är oftast lite vin inblandat i vårat häng. Inte alltid så mycket, men nej, ibland men mycket. Jag syns mycket i event och gala form. Nej, men så att jag har liksom två lägen. Att det är liksom det här, när jag är social, då slår vi på. Alltså det är min, jag brukar säga att det är min superkraft att mingla. För jag du är väldigt duktig på det. Jag hinner typ allt, alltså jag har övat så mycket. Vi ska ha puffen och vi ska ha
någon slags spännande pilar här. Nu vill jag bara, jag ska inte bestämma över dig. Ja. Inte alls, men du ska inte göra krämprodukter först. Men gud, jag använder ju aldrig kräm. Alltså, inte för att jag någonsin skulle berätta för dig vad du skulle göra. Nej men gud, jag använder mineral foundation är inte ens kräm. Alltså jag använder ju aldrig kräm. Nej, men nu ska hon göra det. Vad ska jag göra med den här? Ja, den här kanske då. Okej, jag tar samma. Och det, jag tittar på det som att det är något jag ska typ äta eller någonting. Jag vet inte om jag vill och vågar och kan. Mm, tänk på att, jag ska inte säga något, men den här är väldigt pigmenterad. Ja, den känns också väldigt... Den är väldigt trevlig om jag får säga så själv. Aldrig, alltså aldrig använt. Varför använder du inte krämprodukter? Gillar du det inte? Tycker du det är svårt? Men, tycker du inte det sitter bra? Nej, alltså jag gillar liksom inte det. Jag har liksom aldrig fastnat för det. Jag tycker det är så skönt att vara typ ganska torr. Jag vill inte vara kladdig liksom i mitt... Alltså inte torr. Nej, visst. Men jag är väldigt återfuktad i min bas och min rutin. Och då tycker jag att det sitter bättre. Jag gillar så här mineral... Du gillar mineral, grej. Och sen lite lätta, glowiga pudorprodukter. Det här känns out of my comfort zone. Du nämnde Emil lite. Nu när du pratar finns om kompisar och så. Finns en man i mitt liv. Mannen i ditt liv, du är ju gift nu era, Lina. Ja, det är jag. You're that bitch. Alltså, otroligt. Men... Du kämpar på. Du... Ja, om jag ska vara ärlig då, för jag har ju då haft en förlovningsring på mitt finger i 8 år. Men jag tänkte säga, du har ju varit förlovad jättelänge. Mm. Ja. Men det kom en pandemi, det hade lite dödsfall i familjen, det har varit, du vet, så här. Det har inte varit läge. Och jag tänker att det kommer bli läge någon gång. I mitt huvud så är jag Fredrik redan gifta. Ja, men det förstår jag. Vi äger ett hus ihop, vi har varit tillsammans i över 10 år. Ja. Det är liksom, hur länge har du och Emil varit tillsammans? Över 9 år. Ja, för fan. Ja. Ligger lite efter. Exakt, i vinter då. Ja, det är... Men du är... 11 månader. Om 11 månader. Det är vi nästan där på 10 år. Nu får jag väl... Nu är det inga med krämprodukter. Nu får jag vara fel, men nu är det inga med krämprodukter. Det är korrekt. Och då, du säger att du inte har... ja, jag har bara tagit ut den där lilla plastbiten. Det är därför jag det är puder i. Men den får jag ut ur den här? Jag brukar snurra. Mina bara varit igång lite mer. Det finns jag jobbar hårt. Ja, det finns ju en puderpuff. Men jag gillar den här. Ser så bra. Ja, det här är det bästa. Det här är det. Alltså, om man skulle rekommendera en sak till folk som man inte kan säga. Puffen. Jag undrar, Linda Marie. Ja. Vi ska prata lite mer om diverse kollektioner och kläder och sådär. Ja, jag ser ut på dig en riktigt snittig. Oh, man kan tro att det är Linda Marie Nilsson som har designat den här. Jag kunde ju givetvis inte ha Linda Marie på kanalen utan att ha på mig ett Ellos-plagg som du har släppt tillsammans med dem. Jag äger då varenda sak Linda Marie någonsin har släppt. Nej, men jag såg när du var på semester nu, alltså hur mycket du badade i badkläder. Jag hade bara dina badkläder med mig. Men jag älskar det, jag blev så glad. Men du har släppt fantastiska kollektioner. Och jag vill jättegärna att vi ska prata om det mer alldeles strax. Men jag har en fråga innan jag kommer in på det. Och det är, skulle du aldrig kunna tänka dig att släppa någonting annat än kläder? Hårvård, hudvård, smink. Har det aldrig varit in the cards? Men jag har ju släppt smink några gånger. Jag har ju släppt med Glossgårds... ja, exakt. Inte just den här, men jag var ju, jag var ju deras näst första collab. De gjorde ju en med typ en Facebookgrupp, tror jag, först. Eller liksom så. Jag kommer inte ihåg. Nej, men det var ju typ... I mitt huvud så var du jag först. Jag var den första influencern de gjorde. För de gjorde en med någon sån här skönhetsgrupp, tror jag. Jag är lite osäker på det. Och för er som inte vet det eller är helt nya här eller så har jag också släppt en ögonskyggspalett med glaska. Jag har släppt 2000 ansiktspalett. Jag tänkte faktiskt först om vi skulle använda varandras, bara för att det var kul. Men de finns ju inte längre. Nej, alltså det är alltså, folk frågar fortfarande om den och det är jättekul. Ja, det är jättekul, jag håller med. Och det är så himla roligt. Nu är det alls stor. Men... Nu ska du ha en stor... Oh, ja, vi ska pudra lite mer. Jag gör ju inte det. Jag är så fucking torr. Ja, men jag vill ju inte vara så här blöt. Ja, jag är inte heller blöt. Man vill då. Inte vara blöt här. Jag ska inte heller vara blöt. Men jag vill bara säga det att jag tänker mer... Du har gjort det i en collab. Så du skulle aldrig kunna tänka dig att göra det själv. Inte ett skönhetsmärke. Däremot skulle jag jättegärna vilja göra ett klädmärke. Ja, det var en av mina kommande frågor. Ja, nej, men alltså... Nej, alltså skönhetsmärke. Jag tycker det är jättekul med skönhet. Och det är liksom verkligen en grej jag tycker är skoj både att prata om och hålla på med så. Men jag är inte intresserad på det sättet. Så här, förändra skönhetsbranschen som jag är på. Det är väl att jag tycker att det som jag vill göra när det kommer till kläder och det som jag har fått göra med Ellos och som jag skulle liksom vilja fortsätta om jag någon gång skulle göra ett eget är ju verkligen en sak som jag tycker saknas. Och det är ju så här, roliga kläder. Roliga plus size. Ja, exakt. Det finns ju liksom inte. Det finns ju så svårt att hitta som det är. Och det man hittar är ju typ bas. Och det där har vi pratat om väldigt mycket. Ja. Och det är därför jag tycker att det är extra roligt att både stötta och också, jag har ju älskat kläderna. Så ni har ju sett mig i Linda Maries kläder i flera år.
år. Alltså jag använder dem extremt mycket. Ja, även långt efter att, som sagt, den här är ganska länge sedan jag släpptes. Ja, men jag ser ofta när du gör någon typ så här färgglad så matchar du. För det finns ju typ i så alla. Nej, men det är svårt. Och du vet, festklänningar och bröllopsklänningar. Eller typ så här, alltså bröllopsgästklänningar och så. Och det är ju litet utbud. Och jag tänker att vi liksom, hur många kollektioner har du släppt med oss? Fyra eller? Fyra, ja. Första, andra, tredje, fjärde. Och badkläder, fjärde. Mm. Ja. Och nu då? Hur många blir det mer i år? Det kanske blir en eller två. Det kan bli. Får jag lite fler badkläder eller? Men det kommer komma mer än mer än ett släpp i år. Det kan du säga i alla fall. Kan jag säga. Och i färg. Mycket färg. Mycket färg. Kom igen! Alltid var mycket färg. Och jag gillar alltid att göra ett tema. Så det finns alltid ett tema. Sist var det ju bröllopskollektion. För att jag skulle gifta mig. Och så döpte jag ju kläderna efter typ folk som skulle komma på bröllopet. Det var fint, tycker jag. Och sen gjorde jag ju badkläder. Och då gjorde jag ju mina favoritbadplatser jag har badat på. Så det var ju allt från liksom så trottapotter. Det kommer jag ihåg nu när du säger det. Katvik där mormor bodde. Alltså typ så. Så det var väldigt så. Och det finns ett tydligt tema på det som kommer i år också. Oh, so exciting. Man kommer förstå när det kommer, både liksom färgdesign och vad de heter. Åh, oh, jag är så taggad! Gött, då ska Maggan börja spara pengar redan nu då! Nu ska vi ta rouge så länge. Rouge! Det här är också spännande, för det här är så blygsamma färger. Jag är ju en sån här peach. Jo, men vet du vad? Popping peach. Jag är ju då besatt utav riktigt kalla rouger. Den här är ju liksom dunderkall, den här är nästan grå. Och det är så fint, för du vet, man får den här, åh, det är så kallt ute. Ja, Och frosty. Ja, frosty, precis. Jag använder ju bara varma färger alltid. Ja, jag vet det. Och det var ju därför då jag har valt både en kall ögonskugga och en... Men de ser ändå lite mer... Men de är inte gråa på huvudet. Jag kommer ta den om du behöver info. Ja, det behöver jag alltid, men jag tänker att jag blandar nog. Ja. Men den här är så fin, för man ser kall ut. Nej, den smälter in ändå lite mer, så lite varm. Jo, men det skulle jag säga. Den är liksom inte grå, men man ser kall ut liksom. Mm. Jag tycker bara att den är superhärlig. Och de här blushen ifrån Elle Cosmetics är ju en av mina favoriter. För de är så här superlystriga utan att vara glittriga eller typ så här. Jag tar dem lite ljusare också. Mm. Det som hade varit kul också med att göra ett klädmärke. Alltså jag har ju en Facebookgrupp som heter Alla storlekar vackra. Där folk tipsar mycket om kläder. Mm. Och alla som har typ min storlek, din storlek uppåt så här, tipsar ju alltid om så här: jag har klickat hem det här på Shein, Temu, alltså så. Och det är ju liksom så, för att det finns ju typ ingen, vill man ha något som inte typ är en så här svart t-shirt typ. Så, vi ser ju... så är det så, och man inte vill heller lägga kanske liksom... inte för att vara så, men alla har inte 2000 kronor att lägga på ett par byxor. Alltså det är inte så. Nej, alltså 100%. Och det är det hade varit liksom, om man kunde hitta någon bra lösning att göra rimliga priser, inte de priserna. Nej, det går inte. Men rimliga priser och roliga kläder. Och det, jag tänker att det blir ännu mer så typ såhär Shein, Temu, allt sånt här som verkligen är, du vet, det är typ slaveri. Alltså, om saker är så billigt så finns det en anledning till varför saker är så billigt. Ja. Och det jag vill säga bara är med att man kommer se ett uppskjut av det här när märken som H&M, Monkey och så drar tillbaka sina plusstorlekar. 100%, som, det är det som är. Att det blir det enda alternativet man skickar iväg folk till, för att alla har ju ändå ett behov av att känna sig så här, att man får vara med, att man får ha något kul när andra har något kul, att det inte så här, då ska jag gå på fest och då blev det så här en svart t-shirt ut. Vad har vi på nu då, min vän? Highlighter. Spännande, också LH. Men alltså, jag är besatt av det där lilla märket alltså. Jag gillar det här champagne. Ja, den här tror jag du kommer gilla. Oj, jag ska byta pensel till den du har. Den här är du. Mm. Jag vill ha en mellan, en mindre än den här. Ja, du ser. Jag byter nu till den här. Vad är de här liksom? Den här brukar jag aldrig använda. Multi-highlight, den här var fan. Det där är ju typ, tycker jag, typ krämprodukter för att placera saker, du vet, typ så här. Ja. Men jag håller med. Jag hade velat ha en mindre sån här. Ja, jag kan säga det också, att Gloss God har en sån variant. Nej, men slappar du bort. De har en mindre variant av den här, typ som en highlighter pensel. Ja, det låter perfekt. Men den var slut i lager när jag fixade alla produkter till detta. Jag gillar den här formen, men liksom mer... Men mellan här vill jag vara. Det är för stor. Det är mycket nu. Vad är din favorit highlighter pensel hemma?
Det är, ja, det är en från, jag tror att det är en från Hiccup, men jag tror att det är den andra serien. Ja, de har ju röda och svarta serien. Ja, den svarta, den svarta serien. Ja, så finns det. Som jag aldrig kommer ihåg vad de heter. Det här är klassikserien. Det är min favorit för att ögonpenslarna är bäst. Ja, och det är också för att jag går ju lös. Jag går ju så här. Vad är det? Alltså redan utbränd och pratar med dig. Mamma, 40 minuter in bara, nu kör vi! Jag går upp i pannan, alltså jag går på nosen. Nosen! Och då behöver man lite mer specifikt, för annars blir ju hela jag. Alltså en del av dina ord, Linda-Marie. News. News. Men vet du, alltså jag har insett det, att jag pratar mer skånska ju mer bekväm jag blir. Ja, men det är bra! Vi kommer det komma fram. Då kommer vi snart inte höra vad hon säger, hörni. För nu är hon så bekväm! Ja, men nu är det ju spännande. För att jag, nästa steg för mig nu skulle vara en brynpenna. Men det fick hon ingen av mig. Fick jag inget. Och jag har aldrig använt det här, ett brynvax någonsin. Jag har heller aldrig använt en böjd borst. Ja, det är lite spolig. Det känns som liksom någon så här, jag vet inte. Så jag antar att, om jag, att vi får lösa med ögonskugga kanske sen och göra brynen. Jag ska hjälpa henne om damen vill det. Och då kanske vi ska börja med det. Jag hade börjat med vaxet då, ja. Nej, men alltså jag har aldrig använt det här. Vad spännande. Du kanske blir frälst nu då. Jag använder sån där liten, du vet, som har fiber, alltså som bryn, färgat bryngris bara efter bryn. Ah, gelé, gelé, liksom. Ja, ah, ah. Så det här är inte, kommer jag bli helt så rädd. That's fine. Åh, nu kan jag inte prata, det här är värre än uppkörning. Jag blev distraherad av körtelfeber. Så hade det här gått bra. Var är han? Jag tänkte säga hans namn. Nej, säg inte hans namn. Du är en gift kvinna nu, Linda-Marie. I gymnasiet. Det var, ja, det var bara en puss på en studentfest, så det var ingen, blev ingen framtid där. Inte det var inga aubergine-emojis. Nej, det men fanns ens iPhone i gymnasiet, känner jag fast. Det var inte, jo det jo, fanns 3GS, precis de här första ja, som heter liksom jag iPhone. Jag vet inte om liksom auberginerna hade kommit. Är jag inte lite kladdig? Alltså det här? Jo, men då ska jag lära dig ett hack här nu. Om man tycker då att man är kladdig. Antingen, först då, du kan ta sidan av en pensel, någonting platt, förstår du? Ja. Så gör man liksom så här, du vet, och trycker till den lite. Ja, för jag bara, det här känns. Och om du tycker att du är väldigt kladdig. Men jag tycker de blev vita. Du hade kanske lite foundation i brynen. Ja, för det brukar inte spela någon roll när jag har en penna ju. Det är fine, vi ska lösa det. Finns det någon brynborste in här? Nej. Nej. Men vad är det här för skralt sortiment? Ja, det klockade foundation i brynen, för att det spelar ingen roll när man har en penna sen. Nej, men jag ska fixa det nu. Nej, men nu tar vi topsen. Jag ska bara göra dem, du vet, lite mer defined. Inget. Vet att bryn är det, det är det enda typ, de gångerna jag blir sminkad av andra. Det är då du gör det själv? Ja. Yes! Då kommer hon vara jättearg på så mig. Så det är nu. Aldrig någon som gör bryn på mig. Men det är lugnt, jag ändrar inte så mycket form och sånt, förstår du? Nej, det är det jag gör. Jo, jag förstår det, men jag gör inte det. Nu bara för att du är van att de är lite mer definierade, så ger de bara lite mer definition. Du har jättefina bryn på egen hand. Nej, men tack snälla. Alltså verkligen. Tack snälla. Nu börjar men jag du... gillar inte så mycket, jag färgar ju inte mina bryn eller fransar eller liksom något sånt. Jag gillar när de är så tar jag på min lilla penna och sen är det klart. Jag är lite svårt för sådana typer av förändringar som jag inte bara kan ändra tillbaks. Jag förstår. Jag färgar ju inte, alltså jag gör lite slingor nu för att sen ett år tillbaks, för att Jannike har, min frisör har fått förtroende. Men innan dess, jag bara helst ingenting. Men som sagt, nu, jag ändrar ingenting och så nu, jag bara fyller det lite så att du känner så lite kan jag mer. Sen. Ja, ser du, då är du lite mer bekväm med att det är lite mer färg. Är det okej? Okay? Ja. Ja, vad bra. Så fint. Vad tänker du att jag ska göra med den här? Om du tittar här, vänta. Nej! Jag är så rädd för lösfransar. Men du behöver inte vara rädd för dem på en stund. Ja. Nu gör vi ögonskugga först. Ja, verkligen. Och då, det här är ju en sak som jag inte använder heller. Använder du ingen ögonskuggspas överhuvudtaget? Men jag använder ju ingen primer till ansiktet heller. Nej, men hur får du ögonskuggan att hålla? Det håller. Jag fattar inte. Jag har alltid lite concealer på ögonen. Ja, alltså, det är klart. Det blir jag som tar en concealer. Jag vill bara säga det. Om man tar concealer under ögonskugga, då är det en primer. Ja, men då behöver jag inte alltid en till. Utan det gör jag ju på, det var ju steget. Oj, där har jag redan varit. Ja, men det här vet jag ju att du tycker mycket om. Ja, det är ett måste. Det är ett måste. Och det här är ju världens bästa primer, tycker jag. Ja, men alltså, jag älskar ju det här märket. Det är bara nu, jag vet ju att du gör det. Det är bara att just det är en produkt jag inte har kommit till i mitt liv. Precis som jag inte har kommit till typ mycket kaffe. Men behöver man verkligen komma till kaffegränsen? Nej. Tycker jag. Det är inte en nödvändighet. Ögonskuggsbas, nödvändighet. Kaffe, not so much. Vet, jag har ju slutat dricka koffein. Får inte vara så. Ända sedan vi kom hem från Bali. Jaha, det var länge sedan. Egentligen har det bara varit för att
Alltså det är väldigt välkänt att koffein triggar ångest. Och jag har ju ganska tydlig ångestproblematik, har alltid haft. Så jag har tänkt att jag ska utesluta koffein. Och se om det hjälper. Och nu har det gått alltså, ganska många veckor. Och det har hjälpt. Men jag sådär. Har väldigt lite ångest. Alltså det är typ min... Alltså, Emil tycker att jag är så otroligt solig alltid. Alltså, jag har men du är det. Jag har en typ av ångest jättemycket. Och sen har jag liksom inte riktigt de andra. Men hur skulle du säga? Det är inför ångest. Jag har ju sån prestationsångest. Förväntan liksom. Förväntan, alltså, jag har väldigt stor prestationsångest inför grejer. Jag tycker allt är... Alltså, innan jag ska göra saker. Typ som det här också. Jag är jättenervös när jag ska komma hit. Jag tror att det där är väldigt vanligt bland influencers och sånt generellt. Alltså den här typen av yrke, oavsett om man är typ mer influensig livsstil eller om det är du vet, smink eller gym eller vad det nu än är, profil, kreatör, you name it, så tror jag att det är väldigt många som har väldigt mycket prestationsångest och har väldigt mycket typ såhär lite vet, så här, imposter syndrom lite typ såhär, man inte är bra nog eller för det rummet man har byggt eller lite så. Det relaterar jag väldigt mycket till. Men när det kommer till mig och min ångest så är ju jag mycket, jag har så jävla konstig ångest. Du vet det bara är ångest. Jag kan ha ångest över saker som görs eller som inte görs. Eller det görs inte fort nog. Eller det är, men har du ångest inför det? Eller att det hela tiden. Även det kan efteråt, vara, att det när kan det vara, är gjort så tyckte du att det inte var bra ändå? Ja, det kan vara innan. Det kan vara nu ska jag snart göra det här. Jag är spänd, jag är nervös. Och sådana saker är inte något konstigt. Jag. Men den slår ju till ångest för mig. Liksom. Det är inte bara att man är spänd och nervös. Utan jag får ju ångest av det istället. Eller typ såhär, det där blev inte bra nog. Det här kommer ingen gilla. Du vet, typ så här standard, du vet, väldigt mycket tvivel typ så. Och den ångesten är, du vet, jag kallar det så här typ en orimlig ångest för att det är ingen annan än jag som tänker på de där sakerna. Alltså andra människor med ångest givetvis, men alltså alla som det berör går inte runt och tänker på det. Nej. Att jag inte jobbade fort nog eller svarade på ett mejl fort, för att jag kan få ångest en sån grej, du vet, att mejlinkorgen har växt på de 6 timmarna sedan jag svarade på alla mejlen sist. Då kan jag få sån här orimlig ångest. Nej, men jag av liksom. Fattar. Jaha, vad gör vi nu då, min vän? Den största borsten. Största bosten. Och sen vill jag ha, men vi kanske ska ta. Oklart, jag vill alltid typ se lite när jag inte känner. Nej, den här är för ljus. Vi tar den där första, Sputnik. Sputnik. Sputnik status. Och den ska vi lägga i lilla Globis eller här? Ja, alltså jag kör ju alltid typ så här. Jajamän. Där uppe. Som sagt, ovanför väcket brukar jag säga. Det är ovanför globlinjen. Ja, men det är roliga, jag säger alltid så här, hitta ditt väck. Så löser sig det mesta. Och då börjar jag tänka, vilket väck pratar vi? Ja, verkligen. Men alltså, om man hittar sina väck på kroppen, då är det bara att utgå från dem. Nu undrar jag, vi pratade innan om att penis är aubergine-emojin på emoji-bordet. Ja. Vad är det kvinnliga motsvarigheten? Finns det en som jag är tror typ obvi? Inte. Det borde ju finnas musla. En... Finns det rumpan? Det finns en snäcka bara, va? Matilda klappar på sin rumpa, betyder det? Peachen finns. Men det skulle varit en peach i genomskärning. För kanske att det skulle vara mer. Jag ska försöka undersöka vad den fiffi emoji skulle kunna vara. Anledningen då till varför jag pratar om aubergine emoji är att när jag och Linda Marie förberedde oss inför den här videon och hon skrev excited about tomorrow. Ja, nej men. Då hon skrev det på svenska då. Jag vet inte varför jag sa det på engelska. Men då, du är mycket internationell i ditt språk. Ja, men det är mycket Lord have mercy. Ja, men du vet att jag konsumerar så mycket amerikansk content. Alltså nästan allt jag följer och så, för att det inte är så många som gör skönhet och sånt som jag tycker är allra roligast. De pratar ju engelska och då snappar man ju upp så himla mycket. Nej, och jag konsumerar ju i princip bara svenskt om det inte är ASMR. Jag försöker ju. Och då, det är därför jag kan bara vara med så här, bara, now I'm gonna unbox this. Man kan viska i den här också. Little mirror. Ja. Nej, okay. Nej, men det är det enda jag kan köra. Ja, men jag försöker bara att hålla borta engelska, men det är så svårt när det är det som snurrar i huvudet. Nej, men verkligen. Okej, okay, jag har lagt snurreluren. Ja, då tar vi den mörka. På en lite mindre pensel. Ja, lite. Här är också bra, trevlig. Men också ganska fluffig liksom. Platt och fluffig, min favorittyp av pensel. Ja, den här var fin. Alla, har du inte testat glasskalspenslar? Nej, faktiskt inte. Jag fick faktiskt hem dem ganska nyss. Och, så att jag är inte där. Men jag gör inte så himla mycket ögon ofta. Ja, jag men idag så ska du ta i en växel. Ja, kom inte igen så nu. Mycket. Zoda. Okej, och den här lägger jag ju längst ut då. Längst ut då. Okej. Ja, det brukar bli så mycket så det räcker till båda sidorna. Direkt. Okej, lite utåt liksom mot... Har du lite uteflötat? Alltså så här, förstår du? I princip så som penseln är. Så ska riktningen vara mot brynkanten. Cool. Och sen tar jag bara lite upp den ovanför väcket här också så att den går upp mot... Så att man ser när man tittar. Ja, exakt.
Så det blir som ett litet mjukt V med I. Ja, lilla V-et, U-et. Mm, I-et, och sen gör vi samma på alla. Ja, jag bläddrar klart den där sen. Jag lägger lite här. Oj, oj, vad mycket blev på den sidan nu då, Lord and Mercy. Medan vi duttar här, du får gärna fortsätta vidare, Linda-Marie. Så undrar jag, du har ju då jobbat som influencer på heltid ganska många år nu. Vad är, hur många år gissar du? 7? Ja, ungefär. Ungefär, ge och ta lite. Och innan dess jobbar du som journalist? Ja. Och om du vaknar upp imorgon och bara, jag ska inte lägga ut en enda pryl till på sociala medier. I'm done. Mm. Vad skulle du göra då? Jag skulle inte bli journalist igen. Du är done med det? Ja, alltså jag skulle nog mer vilja liksom, det beror på, alltså så här, om jag inte... Jag är väldigt bra på att spara. Alltså jag är ingen en sprättare, utan jag är en sparare. Så jag skulle klara mig ganska tag ändå på att inte jobba med något så kallt. Du skulle kunna komma på vad du skulle... Ja, men jag skulle kunna ta en paus ett tag. För att jag lever ganska sparsamt. Och då skulle jag ju mer gå Therese Lindgren-hållet, att jag skulle vilja jobba med katter. Katter! Jag älskar att det finns två såna här lines när man frågar folk, influencers, vad man vill göra. Man kan gå Therese Lindgren-hållet, eller så kan man gå, du vet, typ så här. Jag ska ut och resa. Nej. Förstår du vad jag menar? Nej, för då kan inte Sesse följa med. Nej, men jag är också tio. Om jag måste välja så väljer jag. Han reser ju mycket inrikes, men... Du kanske ska göra en sån, nej nu tänkte jag direkt, sociala mediekoncept. Men jag bara såhär, du kanske ska starta en sån här resegrej med Sesse. Ja, faktiskt. Nej men nej, och skulle jag jobba, jag skulle inte gå tillbaka och jobba som journalist. Men jag skulle kunna tänka mig att jobba på andra sidan, alltså med PR typ. Med så. Förstår. Ja. Marknadsföring med, på något håll liksom. Marknadsföring, antagligen med mer typ så TV, alltså TV eller film eller liksom musik eller så. Inte typ så influencergrejer. Nej. Utan mer mot typ sånt. Marknadsföra, jobba på Netflix typ eller Spotify eller något sånt. Ja, förstår. Vad ska vi ha, någon skimmer eller? Vi ska ha någon skimmer. Yes! Jag brukar bara ta med fingret, men... Ja, jag har inga klor så jag kan det. Ja, jag har klor, men det jobbar ändå. Alltså jag hade typ... Jag skulle ju gjort mer grönt sen när det finns grönt. Jag har grönt på mig. Men det blir nog någon mer... Kanske den här längst ut. Eller den. Eller båda. Eller båda. Kör nu då! Ja, jag kör den där... jag kan inte säga den här. Aileen's Authority. Ah, shimmer. Shimmer. Lägger du den i mitten längst in? Den är så silvrig. Ja, verkligen. Typ i mitten och så inåt typ. I mitten och in. Oh, jävlar! Och så går jag över väcket. Kolla över väcket, kolla mitt väck. Ah. Alltså, vad fin den här var. Linda-Marie, jag tittar. Är ditt hushåll ett ICA eller Konsumhem? Säg inte Hemköp. Just nu är det ett Foodora-market. Men annars är det ett ICA, för vi har ett ICA Maxi som är hemskt behändigt. Okej, okay, om ni skiter i vad som ligger i närheten. Mm. Du har en Coop och en ICA. ICA. På lika långt. Nej, men du har, vi låtsas att du har ett på lika långt avstånd. Men jag skulle gå till ICA. Du skulle välja ICA. Bäst, bra. Vad säger du om mig? Är det inte bara att man är typ er från landet? Nej, men folk som svarar Coop, de tänker jag inte ha någon verkligen verklighet. Det litar vi inte på. Jag vet. Vet du, det där är bara en sån här fördom. Du vet, jag är också uppvuxen i hem där flera av mina familjemedlemmar har jobbat i livsmedelsbutik. Ja. Så vet, då har man en fördom. Men ICA är typ det som alltid har funnits närmast dig. Alltså när man är, där jag är från är ju verkligen så liten. Alltså jag kan inte knappt förklara hur liten det är. Det är typ tre hus. Ändå en ICA, bra ändå. Nej, det är 7 kilometer till närmaste butik. Och då är det en ICA som inte har öppet så himla mycket. Ja, så när jag, och då är det så 7 kilometer dit. Det är inte så här att man tar en promenad och bara, du ska köpa en gräddfil typ. Det blir ingen chips och dipp. Det finns ingen chips och dipp på fredagarna där. Tog du den andra längre in eller? Nej, jag gjorde faktiskt inte det. Nu ska jag ta en liten pensel också och komma in, för jag har så långa naglar så jag kommer in. Jag ska ta den andra. Den som hon valde mellan. Hubble. Ja, vi tar den andra också och toppar lite mer. Ja, jag lägger den. Åh jävlar, den här har jag. Exakt den här skuggan tror inte jag att jag har använt. Nej men du vet, alltså oj. Kolla. Alltså, när jag flyttade till Stockholm, du vet att typ det första jag ringde, för då flyttade jag till, jag fick en andrahandslägenhet på Mariatorget på Södermalm. Och första du gör? Första jag gör, och jag fattade ju inte att det var, alltså att det var en grej. Ja. Men alltså, jag hade varit i Stockholm 2 eller 3 gånger innan jag flyttade till Stockholm. Jag hade aldrig varit på Södermalm. Jag trodde att centrum var så Sergels torg. Så jag tänkte Södermalm, det är väl lite så utanför stan. Åh herregud. Nej, jag fattade inte. För det är verkligen också så en annan tid. Men, och då vet jag att jag ringde mamma första dagen och bara, mamma, man ser matbutiken från hemmet. Jag bara, man kan gå dit. Oh, wow! Ja, alltså så här, jag bara, man kan gå själv. Ta en minut. Ska vi inte ha någon ögonskugga under ögonen? Nej. Ingen? Nej. Nej.
Nej, det vill jag inte ha. Nej, det vill vi inte ha. Nej, det har jag aldrig. Nej, då har vi inte det. Nej, jag har inte ens mascara på. Åh, jag visste att du skulle säga det. Det tänker jag ha, annars ser jag ut som en tomteluring. Okej. Okay. Jag har ingen ögonbrynspenna för du. Okej, okay. Det är för däremot enough. Vill jag hitta highlighten igen för att jag vill ha under jag vill ha lite mer under ögonbrynet. Och här i här. Ah, inner corner. Inner corner. The international. The inner auge. Vad är det minsta vi har? Den här. That's what she said. Så har hon aldrig sett. Okej. Okay. Det här brukar jag sällan ha för att jag har lite så här droopy. Alltså jag har inte ett hooded eye så, men här om det är något, alltså om jag har vikt eller vad man ska säga ansikte så har jag precis här, förstår du? Och den sticker redan ut så himla mycket så jag brukar inte ha det, men det är fint. Det. Och så vill jag ha i vill ha en ännu mindre. Hon vill ha en ännu mindre. Jag vill ha en ännu mindre. Nej, men det här blir bra. Nej, men jag vill bara ha lite så. Ljusigt. Lite i. Här är fin alltså. Den här tror jag du kommer verkligen att tycka om. Fina vi. I längden. Fina vi. Ja, men nu känns det bättre. Så. Vad har vi kvar att jobba med? Det är som, alltså det här är så många steg. Nu ska vi gå med en mascara. Det är ju ögonen och läppeluringar kvar. Ja, jag ser ju en sak som vi kommer skjuta på så länge det är möjligt. Jag undrar när du de gångerna, för jag vet att du har sett på läsögonfransar. Fransböjare? Nej, det kör vi inte. Det bjuder vi inte på. Det bjuds inte på i detta startpaket. Och då undrar jag, i detta startpaket, brukar du ha mascara innan eller efter? Men jag brukar inte ha fransar. Du har haft fransar. Jag har haft fransar. Och när du gör det någon gång brukar jag. Alltså jag funderar på när hade jag sist fransar. Det kanske är. Nej, jag hade ju, jag gjorde en video i februari, men det var inte, det var ju på skoj. Jag klädde ut mig till fröken Snus. Ja, det vet jag, det vet jag. Hon har ju alltså de fransarna. Så då gjorde jag inte liksom så här, det var inte något fin. Hur roligt hade du när du gjorde den videon? Jag hade så kul. Ja, det skiner igenom hela reelen. Men ska vi köra lite mascara då? Jag tycker, vet du, den här tyckte jag var så spännande. För att det står ingenstans att det här är en mascara. För jag var så här, vad är detta? Det står VATN, volume 38, nej. Long Wear Full Volume Care. Under då. Men du tittar inte där såklart. Nu ska man in och kika i botten och men jag kan ju säga då, så dåligt. Alltså jag har tjatat om det här för alltid i alla videor sedan 1862. Det här är min favoritmascara. Åh, gillar den här borsten. Och det här är ju då en 38 gradig mascara är ju alltså en mascara som man tar bort bara med varmt vatten. Jag är hetare än så. Kan vi försvinna av sig själv. Men jag älskar såna här borstar. Jag har jättesvårt för när det är såna här jag tänkte säga håriga, men du vet vad jag menar, så fluffiga. Fiberpenslar. Eller fiberborstar. Jag vill verkligen ha så. Silikon. Jag får inte ha någon mascara på underfransarna alltså. Nej. Kommer du göra slut med mig i så fall? Om du inte får det. Kommer aldrig bli inbjuden. Nej. Du är inte välkommen där längre, Linda-Marie. Jag bara skojar. Du är alltid välkommen. Du är så gullig. Och kolla, jag glittar här. Jag sa precis till Linda-Marie att jag bara, om du verkligen vill så kan vi skippa mina barn. Alltså älskar ju, när jag använder fransar, Adele jättebra. Ja. Men jag älskar, jag vill också säga det, du ska få med en sån här hem om du vill testa någon gång. Men det här är ju naked-grejerna, de är så jävla mjuka och naturliga så de är enkla att sätta på. Men damen ska då få strunta i fransarna om hon vill det. Och då, vad händer då? Då får du en train. Du får mascara på under fransarna. Yes! Yes! I'm doing it right now! Win, win. Alltså vet du, det viktiga i livet är att när man har gjort en förhandling, att båda parter känner sig nöjda. Ja! Jag känner mig helt nöjd. Känner du dig nöjd med dina ögon? Alltså supernöjd. Alltså det här känns så festligt. I love it. De här är ska ut på stan. Som sagt, de här glossgodsskimrarna är alltså, ju liksom sjuka huvudet. Nej, men alltså, tänk den här. Den gröna, jag tänkte det, alltså nu, jag verkligen, jag använder den nästan alltid typ i brun. Jag råkar glittra hela mitt ben. Sexy, alltså kan se man ditt ben, det här är, alltså. Det är en glow. Jag vill bara säga att det är varmt här inne. Det är glowet underifrån i detta nu. Du har inte så mycket kvar. Jag ser inte det. Du, läpparna använder ju heller aldrig. Här, ska du ta med dig efter läppen. Jag använder ju inte settingspray heller. Nej, men det ska vi göra nu, så det. Du har fått en av mina favoriter. Den var väldigt fin. Det här är då Dewy Set från Anastasia. Mm. Och det är en settingspray, men den är väldigt lustrig. Den var väldigt guldig och fin. Ja, den är fin. Jag är ju lite som en skata. Jag gillar ju då att blänka. När det blänkar och är guld. Ja, jag vet. Den var ju dock väldigt skön. Den är väldigt skön. Den luktar lite kokos och så. Om man inte gillar det. Jag gillar också det jättemycket, men alla kanske inte gör det. Så vi får se. Men jag älskar det. Det fanns ju en hudkräm från, vi gillar ju båda Sol de Janeiro. Det finns ju den här gröna. Alltså jag älskar den doften. Det är ju typ någon kokossmet. Men jag vet att vissa, alltså så här, jag tror att det var, nu ska jag inte hänga ut henne annars, men jo, det var Evelina Forssell. Hon tyckte den luktade kiss.
Men alltså jag är typ lite team Evelina. Och då, det säger jag som en person som älskar Sol de Janeiro mer än allt typ. Ja. Alltså det, deras dofter är sjuk. Jag tycker det, men den doftar, jag ha på den doftar också typ kiss på mig. För alltså jag vågar liksom inte ha på mig den. Det är därför de har tagit bort den tror jag. För det, är för det finns ingenstans. Nej, jag har letat så mycket. Mm, den har utgått. Har du doftat på den nya? Den lila, ja. Men Delicate Drench. Ja, men det, alltså den gröna var ju min favorit av alla. Och den finns inte. Fan, det är tråkigt när det är så, tycker ni, jag. Ni som tyckte att den luktade kiss, ni drog ner den. Team Evelina, försäljning. Jag kände inte att jag luktade kiss. I så fall doftar mitt kiss otroligt. Otroligt? Det kanske det gör. Ja. Who knows? Ska vi köra lite läppeluring då? Mm. Det här är också nytt för mig, använder aldrig läpparna. Aldrig? Ja, men det är bara alltså, läppolja typ. Eller Du har ju fått ett läppglans. Ja. Ibland lägger jag den här över hela läppen. Så här. Du har fått en väldigt krämig variant. Jag kommer nog lägga över hela. Ja, det får man. Som typ ett läppstift. De här är väldigt krämiga och härliga. Idun släppte massa nya färger i de här. Och jag tittade faktiskt riktigt mycket på vilka så här typer av färger du har. Så förstår du, jag grävde den dina. Den här skulle jag kunna tänka mig att använda. Ja, fast jag inte använder läppen. Ja, men alltså, att jag faktiskt kommer göra det. Inte bara som jag säger nu, den här kommer jag använda. Den här var väldigt fin färg. Och den är inte så torr. Jag gillar liksom inte att vara torr. Alltså det är väl det att jag tycker att det är så här. Jag tror de läppennorna jag provat har varit så när man typ vässar. Ja, och de är ju vaxigare och därför torrare. Och då håller de ju också därför bättre. Men de här är så trevliga. De torkar ner lite grann. Jag tycker det sticks när man tar på dem. Ja, jag kan köpa det. Speciellt om man är torr om läpparna och så. De här är bara så trevliga. De har blivit en stipel hos mig på väldigt kort tid. Ja, det här är jättefin. Den var också ganska lik min läppa. Alltså den var inte så. Det var ingen extreme makeover. Jag vill säga då att det finns en deltagare i den här serien som fick blått liquid lipstick. Så jag valde ju lite utifrån era preferenser. Om du råkar jag har haft blått liquid lipstick en gång på Rockbjörnen. Där hade jag en blå spetsklänning. Det värsta är att jag tog det lite som utmaning och det slutade med att vi båda bara fuck. Vad snyggt det var med blått. Det kan vara snyggt. Alltså det var snyggt då, men då vill jag ju typ inte ha alltså typ någon överskugga, alltså så här, då vill jag inte ha något i resten nästan. Har du testat de här? Det har jag inte. De här finns i typ 3-4 färger. 2 rosa, en typ mer bronsig och en genomskinlig. Ljuvliga tycker jag. Åh, vad fin. Men det här är ju alltså det blir ju jättefint, men det här är mycket mer än vad jag typ brukar ha hela alltet liksom så här. Jo. Känner du brukar inte se mig typ så här mycket. Nej, det brukar inte. Inte ens på gala brukar jag ha om så här. Om du har något så här, du vet lite mer, då har du liksom en utav delarna, förstår du, komponenterna. Exakt, då har jag antingen ögonskugga, då har jag typ en hel. Och det här kan du tänka dig vilka osynliga olika liv vi lever. Det här är oj vad neutralt det är idag. Va? Wow, jag bara ska jag på disco och vara modern igen. Jag är så här, jag bara gud, kommer de här känna igen mig när jag har någonsin låtit äldre än såhär, inte på klubb. Jag reagerar inte ens på det. Jag bara disco, nice. Och där hörni, så har ni våran färdiga sminkning. Och har du haft roligt? Alltså så roligt. Det är också roligt när du beskrev det här som en neutral smink. Nu när vi precis här bara borstade ut håret. Jag är så vågad idag. Hon bara, jag har så mycket smink. Jag bara, gud det är så lite, det är så neutral. Nej men det var så roligt att få vara med. Alltså jag är jätteglad att jag fick det. Så glad att du ville vara med. Så vi får verkligen passa på att tacka Linda Marie för att hon ville vara med. Jag länkar givetvis alla hennes, jag vet inte, merch shop, Instagram, you name it. Alla Linda Maries fantastiska sidor nedanför i beskrivningen. Och återigen, tack så mycket för att du ville vara med. Det har varit så kul att ha dig med. Och sen så får de hänga med på resten av min kanal sen. Så hörs vi sen. Hej då!